Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Hej och välkomna tillbaka till MMA-panelen. Vi har haft ett par hektiska dagar, upp- och nedgångar, men vi finns faktiskt här. Panelmedlemmarna, jag vill börja med att tacka alla er tittare som har varit med oss de här dagarna under Google Hangout med Nadim Karlman, live MMA-panelen. Vi har funnits lite överallt och jag vill tacka ett stort, stort tack för att ni var med och tävlade och kommenterade med oss. Mm. Jag börjar med att presentera dig, Nadim Karlman. Välkommen tillbaka. Tackar, tackar. Hur är läget? Ja, det är sådär. Känns lite som en bakfylla efter helgens gala, men ja. Man får ta nya tag. Det börjar lägga sig ändå lite grann. Ja, lite. Ja. Yes, där var det. Kimura.se's chefsredaktör. Hur är läget? Bara bra, tack. Det bara bra. Välkommen. Det var länge sedan du var med här. Ja, det var i stort sett, eller ja, exakt ett år sedan. Satt jag med några andra panelmedlemmar. Och jag var inte med här då? Nej. Nu är det andra bullar. Nadine var inte heller med då. Nej. Nej. Nytt gäng. Magnus ligger på sjukhus nu. Han har lite problem med knäna som han är och kollar. Hesse har flytt landet. Förmodligen permanent efter sin tipsrad. Så han är i Dubai faktiskt. Så att han inte fick någon shoutout. Det är också förmodligen. Han fick en liten här på presskonferensen. Ja, men faktiskt. Den var lite för dov. Men vi går väl rakt in på galan helt enkelt. Mm. Antiklimax är väl ett bra ord som kanske sammanfattar hela galan i sig. Mm. Sex svenskar, 2 vinster, 4 förluster. Vad tycker du i det stora? Ja, men alltså, det är ju en hård smäll, det kan man ju säga. Så man hade ju hoppats att man skulle få fler segrar. Det var ju många av svenskarna som faktiskt var favoriter i sina matcher. Så det var ju något som också många andra förväntade. Och det var ju inte bara förlusterna, det var ju mycket annat. Det var ju på sättet de kom. Det var ju också, fanns lite beståndsdelar under galan som inte var bra, som domarinsatserna, även poängdomarna, publiksiffrorna. Så att som helhet så var det ingen rolig kväll för svenska mamma. Vad tycker du om galan? Jag håller med mycket det Nadim säger. Det var väl lyckat ifall man var från Polen. Till en viss del om man var från de brittiska öarna. Irland och England. Men från ett svenskt perspektiv så var det ju ett väldigt tråkig gala. Man hade ju hoppats på att okej, det var inte stark matchkort. Eller stora namn syntes inte med matchkort. Men det var sex svenskar. Och vi kunde få 6 vinster som kunde verkligen markera ut Sverige på MMA-kartan. Men tyvärr blev det inte så. Och det var ett antiklimax. Och det är lite som Nadim säger. Att det var inte bara att det var förluster. Utan det var ganska hårda förluster. Tidigt in i matchen. Knockouter. Så, förutom Tors match då. Så besvikelsen var lite extra på grund av sättet som de förlorade också. Ja, vi har ju suttit här nu i 3 veckor snart och bara lyft upp 6 av 6 har vi suttit och sagt. Det gick ju inte riktigt så, men jag tycker att vi pratar igenom lite alla svenskarnas matcher. Vi börjar med Tor Troeng. Mm. Hur gick det för honom? Nej, men Tor kom ju inte loss i matchen alls. Vi satt ju här inför på MMA-panelen live och då pratade vi lite med Jimmy Lidberg om Tors brottning. Och då hade jag tittat tillbaka på tidigare matcher och tyckte att det Tor gjorde bra när han fick nedtagningar var just att han kunde slå och sätta upp sina nedtagningar med slag. Och det lyckades han inte med mot Jotko. Han blev för enkelspårig och gick bara på nedtagningar hela tiden. Och till slut blev han för lättläst. Och det var inte en av Troengs bättre insatser. Utan Jotko visade att han var med på noterna och straffade Troeng ganska rejält. Som man också kan se på bilderna. Håller du med, Jasser? Var det, ja, det han gjorde fel? Jag tycker att han hade rätt gameplan, Troeng. Men i efterhand så borde han kanske ändra det i rond 2-3 när han såg hur svår Jotko var att få ner. Han verkade ha väldigt bra takedown defense. Och om jag inte fel så Mange fick väl bara ner honom en gång. Eller om man ens fick ner Jotko. Så det visar ju hur pass bra nedtagningsförsvar Jotko hade. Och sen lyckades han uträtta det mesta när de hamnade i clinch som inte var mot buren. Många fina knän som såg ut att ta rejält på Tor. Men stort eloge till Tor att han ändå lyckades ta sig igenom den matchen utan att bli avslutad. För han fick motta väldigt, väldigt mycket smällar. Både mot ansiktet som man ser på bilden och
mot kroppen. De där knäna när han var i turtle-position mot buren, det var inte några mysiga smällar. Det man kan säga också är att alltså, om man tittar på Tors föregående motståndare Trevor Smith i Dublin, så är ju det egentligen en bättre brottare med större meriter än Jotko. Så jag tror till viss del också handlar om att han inte riktigt kom igång med sitt game, för att han ska kunna ta ner Jotko. Det har han färdigheter för att göra. Ni fick ju faktiskt träffa honom bak i medierummet. Vi har faktiskt ett inslag där han nämner att han är redo för att lägga handskarna på hyllan, mer eller mindre. Ni får titta på det här, varsågoda. Stupid question. How are you feeling at the moment? I know right now I feel like I don't have what it takes right now. I need to go back and think about what I'm going to do next. I feel like I don't perform as I should be and I feel like I don't really have the final percent I need to have to fight at this level. I don't feel that right now. I need to reconsider. I'll see what I can do next. But just a vacation, just sort of a time to train. You're not thinking about retiring from the sport or anything as drastic as that? I mean, I love this sport. I love every part of it. I love being here in the UFC. But right now, I don't feel like I have what it takes. And I want to be here to perform. I don't want to be here just to participate. So I mean, right now I'm gonna reconsider and see what I do next. Det var intervjun med Tor Troeng. Jasse, vad tycker du om det här att han känner sig klar i UFC? Med den de två senaste prestationerna som han har gjort i UFC, så håller jag med Tor, och jag tycker att det är väldigt moget och väldigt. Han har väldigt bra självinstinkt att han kan kritisera sig själv och vara självkritisk i sån läge direkt efter en förlust. Men jag tycker definitivt att han ska lägga av med MMA helt och hållet. Om han nu får fjärde chans i UFC, vilket är inte så troligt om inte UFC återvänder till Sverige inom en snar framtid, så tycker jag att han ska försöka satsa och fortsätta med MMA. Jag menar, han är fortfarande en före detta Ultimate Fighter medverkande, och jag tror att han skulle lätt kunna passa in i Bellator, ONE FC. Det finns ju andra organisationer inom MMA förutom UFC, så definitivt inte lägga av med MMA. Vad tror du, Nadim? Hur kommer hans framgångar se ut? Jag tänker lite på det här att man kanske också ska ta den här intervjun med Roger Salt, i och med att det är bara några timmar eller någon timme efter matchen, och det kan vara mycket andra känslor än besvikelse som får Tor att yttra det här. Men alltså just nu så håller han tyvärr inte kvalitet för UFC, och det är helt upp till honom om han vill fortsätta eller inte. Han måste hitta den motivationen, och vill han det så ser jag glad att se Tor igen, och vill han inte det så får vi verkligen tacka för att han är en pionjär inom svenska MMA. Definitivt, och det känns som att det har hänt någonting med Tor och hans MMA-game efter Rafael Natal-matchen, för både mot Rafael Natal och hans första match i UFC, Adam Sella. Precis. Så var det en helt annan Tor. Det var en Tor som man var van vid att se i Superior Challenge, Battle of Botnia. Jag menar, Tor har blivit, en av första matcherna som jag såg med Tor i Battle of Botnia, så blev han sänkt i första ronden och fortsatte kämpa och tog ner sin kille och drog ut honom på Kimura. Jag menar, det känns som att det har hänt någonting efter Rafael Natal-matchen. För trots att han förlorade matchen mot Rafael Natal, så var det en helt annan Tor än vad vi såg mot Trevor Smith. Rafael Natal är enligt mig bättre än vad Krzysztof Jotko är. Och Rafael Natal är bättre än vad, eller lite bättre än Trevor Smith i alla fall. Hur ser chansen ut att vi kommer få se den Tor igen? Det vet ju bara Tor. Det är ingenting som vi kan sitta och prata om. Han vet själv vad han har sig själv. Han har bra team i Allstars och Renny uppe i Umeå. Så ja, han känner väl själv lite av hur pass mycket krafter han har att komma tillbaka och satsa. Göra en sista satsning i MMA. Och ja, jag tror definitivt att han skulle platsa väldigt bra i Bellator. Sen ska man komma ihåg, alltså, även fast vi sitter och säger att han kanske inte platsar idag, så har han inte förlorat någon match på avslut eller så. Det har ändå varit tre matcher som har gått i domslut. Några av de matcherna där han har vunnit ronder. Så att det är ändå små justeringar och små färdigheter och små marginaler som gör att tyvärr Tor har tre förluster nu i UFC. Grymt, ja. Vi får önska Tor Troeng all lycka i framtiden. Förhoppningsvis så ser vi honom rätt snart igen på topp igen.
Ja, alla som inte har sett, eller ja, alla som bara följt Tor från hans från och med hans UFC-karriär. Jag menar, Tor är en av, som du sa, en av de största pionjärerna inom svenska MMA. Väljer att lägga handskarna på hyllan, så är det bara att tacka och bocka av för den otroligt fina karriär han har haft. Jag tror hans, en av hans få förluster på avslut har varit mot Thales Leites. Mm. Och det visar ju hur pass bra och vilken kaliber Tor är som, eller har som MMA-fighter. Kvalitet. Yes. Vi går in på en annan fight, en vinst faktiskt. Mm. Nico Mosuke mot Alexander Yakovlev. Ja, det bringade lycka i Globen. Helt fantastiskt. Hur såg den matchen ut? Nej, men jag var mycket inne på det innan, att det handlade om vem som kunde kontrollera grapplingen, och Nico Mosuke gjorde det strålande. Han vann ju mycket av den här matchen i clinch när han tryckte upp Yakovlev mot buren och utdelade liksom knän och armbågar därifrån, och Nico visar hans fortsatta utveckling. Jag tycker det här var absolut var hans bästa prestation i oktagonen. Han sätter ihop allt väldigt väl. Både hans boxning såg vassare ut än tidigare, hans clinch och även hans kondis. Så det är jättekul. Och man ska lägga till det att Nico bara har varit ett år i UFC. Och han var ju liksom nere i Köpenhamn och skulle gå någon match på European MMA där han vägde in och den blev inställd. Och sen bara två veckor senare så hoppar Magnus Cedenblad av en match mot Sakara och Nico får chansen att hoppa in liksom på kort varsel. Och nu är han 3-1 i UFC på bara ett år, så att det är jättehäftigt. Jag är jätteglad för Nicos skull, och det var absolut en insats som lovar mycket. På förhand så tyckte jag att Nico hade den absolut svåraste motståndaren förutom Max Holloway. För Yakovlev är en väldigt duktig fighter, och jag menar, kommer han från en vinst innan UFC-debuten mot Paul Daly, så visar det någorlunda hur pass bra man är som fighter. Och när han inte får ner Nico medan han fick ner Paul Daly, så visar det hur pass bra Nico är i sin brottning. Mm. Och jag tycker att det är en markant skillnad från Nico mot Kevin Gastelum som man såg i den matchen jämfört med den här matchen. Mycket smartare fighter, mycket mer, han sparade väldigt mycket på sin energi, mycket fina knän, mycket fina sparkar, utnyttjade sin brottning perfekt. Det kanske inte var den roligaste matchen, men efter att ha kommit från en förlust så tycker jag att han gör allt för att få en vinst i sin kolumn. Jag menar, skulle han förlora den här matchen så hade han varit en 2-2 fighter i UFC. Nu är han 3-1 på ett år, och det är väldigt bra gjort av Nico. Och kommer man in till Latin Kings vilket stöd han hade i Globen. I Globen, ja, så jag får fortfarande det finns ingenting negativt att säga då. Ja, det enda jag skulle önska se, om man ska vara lite kritisk, det är faktiskt just på tal om sparkarna, att men jag hade velat se lite mer av dem. De gångerna Nico träffade Yakovlev med kroppssparkar, alltså det hördes ordentligt, och han skulle kunna försöka utveckla det mer, för där har han ett jättefarligt vapen. Och sen ska man också tänka på att det är inte många ryssar som har förlorat i UFC. Nej. Det går väldigt, väldigt bra för ryska MMA, så att det är ytterligare en skalp i... Vad väntar honom nu? Ja, det är en bra fråga, men alltså, vi ska komma ihåg att Nico är rankad bland de 30 bästa i världen nu i weltervikt. Och jag har skrivit ner några namn här. En rematch med Cathal Penryd, Wonderboy Thompson, Brian Ebersol eller Ryan LaFleur är en namn som skulle kunna passa Nico som nu är 3-1 i UFC. Håller du med? Ja, jag tycker rematchen mot Cathal Penryd är väl den som jag skulle vilja se mest om man går igenom de här matcherna. Det var en 2-ronders match. Nico var med i någon turnering 2011, ja. 10, någonstans ja. Där i Skottland. Nico förlorade på decision efter 2 ronder, men Cathal skadade sig eller kunde inte fortsätta. Nico fick fortsätta och köra finalen och vinna den. Jag tycker att Cathal har inte utvecklats så mycket sedan den matchen. Han är seg grapplerbrottare som är svår att avsluta, men jag tycker inte att han är så pass bra. Han är ett stort namn och han har besegrat ganska många svenskar eller fighters med svensk anknytning. Så en nytänd Nico med fler sparkar, så tror jag att han skulle skapa, och bättre kondition, tror jag att han skulle skapa mycket stora problem för Cathal Penryd, som är ett stort namn nu i UFC och MMA-sammanhang. Vi får se vad som väntar, Nico. Mm. All lycka till där också. Definitivt. Och stort grattis efter vinsten.
Vi går över till vår egna Magnus Jycken Sedenblad. Grattis, grattis. Ja. Oh, det är så synd att han inte är med här idag. Ja, det är lite tråkigt. Ja, men Scott Askham fick jag möta. Berätta Nadim, hur såg den matchen ut? Ja, Scott Askham som är en riktig tuffing. Också ett namn som på förhand kanske inte många gav så mycket uppmärksamhet. Men han är ändå en obesegrad fighter och har väldigt, väldigt bra stående. Och jag tyckte att Mange skulle ta den här matchen till marken och det var ju där han avgjorde. Sen så är det ju bonuspoäng för att ta den där från sparken och komma tillbaka. Vilken krigare, vilket hjärta. Och det var ju framförallt den detaljen som jag tycker att det märks att Mange har slipat på. Det är just hans vilja att vinna. Man märker att det liksom, det fanns inget annat. Det spelade ingen roll. När han kom ut där i tredje ronden så skulle han bara ha den där nedtagningen. Och ibland var det inte ens med rätt teknik utan det kändes som det var jäkligt mycket styrka och vilja. Liksom. Det, han skulle bara ner och det är det som Mange har lagt till under den här processen när han har haft sitt UFC-kontrakt. Han har blivit mer mogen, han har blivit mer inställd på vad han vill ha och nu i lördags vill han ha segern. Hur tyckte du den här matchen såg ut? Jag tycker att den såg väldigt bra ut fram tills frontkicken. Askham förvånade mig väldigt mycket på marken. Jag trodde inte att han skulle vara så rörlig. Han kanske inte hade de bästa sättet att komma upp. Men han hotade hela tiden med diverse försök till lås och hade väldigt rörliga höfter. Mange hade lite problem att passera hans gard. Och fick egentligen inte uträtta så mycket på marken. Jag tycker att uppställningen var, trots att han inte fick så mycket uträtta, så tycker jag att det var fel. Mange var aktiv och jobbade hela tiden. Han låg inte på honom som Danny Castillo gjorde mot Tony Ferguson. Utan han jobbade hela tiden. Och såg väldigt bra ut. Tyvärr fick han inte så mycket uträttat. Och ja, frontkicken. Efter att... Hur allvarlig var den? Nadim? Ja, alltså, hur allvarlig var den? Det var så klockrent som man bara kan träffa. Men alltså, all cred till Manges haka. Han tar ju den utan att blinka och ställer sig upp. Och liksom, han är ju med. Så att det är inte så att han är ute. Men man märker ju klart att i sekvensen efter att han fortfarande är groggy. Så den tog nog väldigt allvarligt. Jag tror att man hörde på Mange lite på presskonferensen efteråt att han har lite svårt att minnas. Ja, han minns ju väldigt få sekvenser ur den stunden. Jäkligt häftigt att se honom ta sig ur det där och bara komma tillbaka och ta vinsten. Vad väntar honom nu, Yasser? Ja, vi diskuterade lite och ja, det finns ju många fighters i den viktklassen som man skulle kunna möta. Rafael Natal var ett av de namnen som vi kom fram till. Mange var ju inbokat för ett möte mot Rafael Natal i januari 2012. Eller februari kanske var det, 2012 i alla fall. Men var tvungen att hoppa av den matchen på grund av en ögonskada eller gråstar. Gråstar. Mm. Kanske var 2013. Någon gång i början av något år i alla fall. Natal är ett stort namn. Han är en fighter som skulle passa Jycken väldigt bra. Annars har jag varit prat om den här matchen med Luke Barnett. De har ju själva sagt att de vill gå en match. Och Luke Barnett går ju match nu i november. Vinner han den så skulle jag kunna tänka mig att det skulle kunna bli ett möte mellan dem någon gång i början av nästa år. Han har ju tre raka vinster så... Och tre raka vinster i UFC, tre raka vinster. Inte för att det skulle vara annorlunda i någon annan organisation. Men det betyder väldigt mycket när man har vunnit tre matcher i världens största organisation. Och han har avslutat två av sina motståndare. Två av dem har ju varit obesegrade. Scott Askham, det är väldigt många som tycker att Mange gjorde kanske lite dåligt ifrån sig i den matchen. Vi vet inte hur pass bra Scott Askham är. Han är 10-0 i en organisation som utanför UFC och... Jag tror att vi kommer få se väldigt mycket av den här unga britten som ser ut att vara 40 man, 25 någonting. Så Manges prestation kommer, jag tror att folk kommer inse hur pass bra den var i framtiden när Scott Askham gör bra ifrån sig i UFC. För jag tror på Scott Askham. Han var tuff, hade bra stående, väldigt rörlig på marken och jag tror att han kommer lära sig att försvara nedtagningar och kunna ställa sig upp lite bättre. Då kommer han vara en av topp 20, topp 15 i mellanvikt. Många tänker inte på det att Scott Askham i sin karriär knappt blivit satt i det läget. Nej. Som han blev av Mange. Och faktiskt var Scott Askham rankad före Mange i en världsranking. Så att det är verkligen ingen duvunge och imponerande av Magnus. Och för att gå tillbaka till det du säger att Mange har mognat. Det ser man faktiskt. I hans första match i UFC mot Francis Carmon så såg man att han gav upp lite när han inte fick den här rear naked choke i första
första ronden. Det kändes lite som att hans vilja, hans hjärta bara stannade upp och han ville inte vara där längre. Men den här matchen får han frontkick i ansiktet, blir nedslagen. Och det är en brutal frontkick för att han går framåt samtidigt som frontkicken kommer. Beror det på, vad kan det bero på? Är det hans ålder, hans mognad eller att han känner att jag har ingenting att förlora, jag måste? Enkelt svar, Hessis coachning. Nyckeln till framgången. Nej, men jag tror att han känner sig mycket, mycket mer säker och han känner sig att han är en plats där han vill vara i, både i livet och i karriärsmässigt. Och när det kommer till All-Stars, många har kritiserat All-Stars, men det är fortfarande en av Europas bästa MMA-klubbar och han har världsklass sparring och det ger en självförtroende när man gör bra ifrån sig på sparringen i klubben. Ja, han kliver ju alltid in här efter träningen, är glad och ger dem positiv kritik. Så ja. Det märker man ju på honom. Grymt, vi får se honom nästa vecka förhoppningsvis. Ja, då ska vi grilla med frågor. Då ska vi äta tårta. Ska vi prata om en lite mindre roligt möte. Niklas Bäckström, Mike Wilkinson. Nadim. Ja, det är tungt. Man lider verkligen med Niklas och först och främst hoppas att han mår bra. Det är det man tänker på. Niklas kom ju ut och styrde ju matchen till en början och tyvärr missar ju med en frontspark och går rakt in i en stekpanna som Mike Wilkinson kastar. Och, ja, det var ju början till slutet. Niklas var ju totalt ute där och ja, det var jobbiga scener faktiskt. Det var jättejobbigt att se. Och vissa pratar om eventuellt övermod hos Niklas. Det är någonting som bara han kan svara på, men jag tror att vissa säger så här, ja, men det kan vara bra att han får sin första förlust och sådär. Jag är lite mer inne på att alltså, att betala ett sånt stort pris som han ändå gjorde, att bli totalt knockad, så jag vet inte om det någonsin är bra. Det sätter implikationer på hälsa, på haka, på psyke. Och jag menar, det är en sak om man kanske blir som Alexander Gustafsson blev tappad i sin andra match. Det är en lättare läxa att ta. Men som sagt, att bli knockad på det här sättet är ett väldigt stort pris. Och, ja, vi får hoppas att Niklas kommer tillbaka starkare för att han är Sveriges största talang oavsett vad som hände i lördags eller inte. För jag frågar dig, Jesse, som en första förlust, om man har gått in med det övermodet, är det ett större bakslag som en första förlust än om man har flera förluster tidigare? Som i Niklas fall, att han har gått in här med modet och han har trashtalkat och han har visat sig stark och sen så får han den här förlusten. Är det svårare för honom, tror jag? Det tror jag. Kanske inte för Niklas själv, men att speciellt i kommentarsfälten och man får höra att alla är så efterkloka i efterhand och säger nej, men han skulle inte varit så kaxigt, han skulle inte vara så självsäker i intervjuer och sånt. Det är lätt att säga i efterhand. Jag menar, hade han vunnit, hade han knockat Mike Wilkinson med den där frontkicken, då hade alla hyllat honom. Det är Sveriges nya McGregor. Mm. Han snackar snackar upp matcherna och hypar upp sig själv inför matcherna och levererar. Nu lyckades tyvärr Niklas inte göra det i oktagonen och det är väl ingenting att kritisera om egentligen. Niklas är som Niklas är, han spelar inget spel, det är inte någon så här karaktär han kliver in i när han blir intervjuad. Och han är kaxig, men han är ju inte dryg på något sätt. För de som inte har sett den sidan så är han faktiskt en av Sveriges snällaste killar. Han är så otroligt ödmjuk och härlig människa. Så att, det är tråkigt att se den här förlusten, men Nadim, vad tror du att han gjorde för fel? Vad var hans största misstag? Alltså det är ju, jag menar, tittar man på hur han blir knockad så är det för att han missar frontsparken. Det är möjligt, det är så svårt att bedöma. Jag vet inte, det är möjligt att han ville göra det spektakulärt. Och kanske blev för självsäker. Men det händer ju ofta i MMA att killar kanske kommer ut självsäkra och sen så äter man en smäll. Ingen smäll som knockar en, men liksom man vaknar till och okej, jag måste ta det seriöst. Jag måste tillbaka till de här grundläggande principerna. Niklas fick aldrig den chansen liksom, utan den här smällen som han åkte på var en smäll som tyvärr avslutade kvällen. Och som sagt, det var ett väldigt högt pris att betala för det här misstaget. Om man utgår ifrån negativiteten i kommentarsfälten och så, kommer det leda till att hypen kring Niklas dör? Tror du det, Jesper? Kortsiktigt ja. Långsiktigt nej. Ifall Niklas återhämtar sig. Jag är väldigt, precis som Nadine, jag anser att Niklas är den största talangen i svenska MMA just nu. En förlust säger inte så mycket. En brutal förlust säger inte heller så mycket. Utan förlorar Niklas 2-3 matcher till, då kan man
dra en slutsats vid det tillfället. Men just nu, jag tycker fortfarande han är en av de största talangerna i svenska MMA, och hypen kommer nog dö ut lite grann eftersom det var på hemmaplan. Det var mot en motståndare han skulle ha vunnit över, och det var en brutal KO. Men jag vill se Niklas tillbaks igen, och jag vill se honom mot en väldigt högt rankad fighter istället för Mike Wilkinson som var topp 200. En topp 50, topp 30 fighter som han kan gå in och dominera och visa att han har mognat från den här vinsten. Då tror jag att hypen kommer komma tillbaks. För killen är sjukt bra. Avslutar man Tom Ninemäki i första ronden på en rear naked choke som man har utan att ha hookarna inne, då är man världsklassfighter. Vem ser du Niklas möta i framtiden? Alltså det är svårt att säga. För att man vet inte hur länge Niklas ska vara borta, men jag skulle också vilja se en. Man ska inte glömma att Niklas fortfarande är bland de 60 bästa i världen om man tittar på världsrankingen. Och namn som Jimmy Harris eller Steven Seiler, alltså två killar som ändå är hyfsat kända för UFC-publiken, men ändå är matcher som Niklas är favorit i. För att jag tror ändå att oavsett så ser UFC fortfarande ett stort värde i Niklas. De vet att han är ung, och jag tror fortfarande de skulle vilja bygga tillbaka honom, om man säger så. Jag vill prata lite grann om just den här negativiteten som har växt fram med de här förlusterna. Mm. Jag har ju själv gått in och kollat kommentarsfälten. Jag antar att ni också båda två har gjort det. Är det befogad kritik? Är den här negativiteten befogad? Just för att det är hemmaplan? Jag vet inte. Jag kan inte svara på allt, för jag har inte läst allt. Men jag läste lite om att det inte skulle vara tillräckligt bra sparring här på hemmaplan, att det inte skulle vara tillräckligt bra tränare, och det vet jag inte om jag håller med. Så tittar man på Joakim Karlsson som är thaiboxningstränare, eller Alan Finfo som är jiu-jitsu-tränare, så är ju det liksom topp i världen inom sina discipliner. Och jag vet att när vi har spelat in Kimura-cirkeln och haft många gäster från All Stars, så har vi reagerat på att det är så många i den där fjäderviktsdivisionen. Det är bröderna Tamer som är kickboxare, det är Francis Loa. Så det finns väldigt brett med sparring i de här viktklasserna och för Niklas, och liksom bra grapplers, bra stående killar. Så att jag vet inte om jag kan hålla med om att man behöver vara någon annanstans för att få bra resultat. Vi kan ju kolla på Alexander Gustafsson som har liksom haft stora delar av sina framgångar med de tränarna. Så att nej, den biten håller jag inte med om. Hade den här negativiteten flödat lika mycket i till exempel Irland efter en sån här gala? 4 av 6 irländer förlorar. Det tror jag. Det finns ju skillnad mellan kritik och kritik. Det finns väldigt många som kommer med konstruktiva kritik. Där de säger att Niklas borde ha haft garden uppe när han gick in med frontkicken. Att han kanske inte borde ha underskattat Mike Wilkinson. Och den typen av kritiken, det kan varken jag eller Nadim eller någon annan säga att men det ska de inte komma med. MMA eller sport överhuvudtaget ska diskuteras. Det är egentligen efterspelet som är intressant för MMA-fansen. Vad tycker andra? Vad tycker vi? För att komma ut med sina egna åsikter. Men det är just den här kritiken som kommer att men Niklas är sämst, Niklas är skit, han har ingenting med MMA att göra. En match. Du kan inte dra slutsatser, du kan inte dra deduktiva slutsatser efter en match. Det är den kritiken som jag kritiserar mest. Kommer man med konstruktiv kritik, kommer man med åsikten att men han kanske borde åka till USA och träna med USA. Med amerikaner, åka till AKA, ATT, American Top Team och så vidare. Det tycker jag faktiskt är väldigt bra typ av kritik. Det är deras åsikter. Sen om man ska göra det eller inte, det är Niklas som bestämmer, det är Niklas som vet. Det är Niklas som har tagit sig till UFC med hans team. Sen nu har han förlorat, och nu är det upp till Niklas att dra slutsatser från honom. Okej, vad ska jag göra för att gå vidare? Eller ska jag lägga av? Det är ingen annan som kan svara på den frågan än Niklas. Niklas kan inte lyssna på alla som har sina expertåsikter i kommentarsfälten eller ute på stan. Ja, vi får se vad Niklas väljer att göra. Förhoppningsvis är han tillbaka väldigt, väldigt snart och stark. En sista sak. Jag tycker att den bästa kombinationen är att Niklas provar på att åka till USA med Alliance. De har jättebra, kanske inte fjäderviktare, men väldigt många i lättviktsklassen och Dominic Cruz i bantamviktsklassen, där han kan bara få ett nytt perspektiv på det hela. Sen vet jag inte om slutliga lösningen att han ska flytta helt och hållet till USA.
och bo där. En bra fighter är en bra fighter och du kan få bli världsmästare oberoende på vart du tränar. Bara du har de talangerna som krävs och den disciplin som krävs för att utvecklas. Det är ingen som säger att Conor McGregor inte har tillräckligt sparring på SBG. Det är ingen som säger att nah, men nu när Gunnar Nelson har förlorat, nu ska Conor titta på något gym i USA. Vilka har han på sitt gym förutom Gunnar Nelson? Ja, det är ju Pendred, han, men de är ju större viktklasser. Så att det är inga etablerade fighters i de lägre viktklasserna. Det jag verkligen inte gillar det är att när man efter en nedgång börjar trasha allt. Visst, det känns uppgivet, det känns väldigt dåligt, men försök vara konstruktiv. Jag menar, om svenska landslaget inte åkte med till VM i somras nu, fotbollslandslaget, betyder det inte att världen har gått under. Det betyder inte att svenska landslaget är sämst. Det kan ju även vara så att det är väldigt jobbigt för fighters som av nyfikenhet läser det här och blir väldigt negativt påverkade på ett väldigt orättvist sätt. Jag menar, om man som svensk inte stöttar svenska fighters, vilka ska stötta dem? Det är inte så att amerikanare går in och säger, nej men good job Niklas, du kommer komma tillbaka. Utan han behöver stödet, inte bara han utan Thor och alla andra behöver ju stödet från svenska fans. Och sen behöver man inte, som många säger, vara rövslickare. Säga så här, men du gjorde jättebra match. Men var konstruktiv och försök att hitta ett nytt sätt där han kan utvecklas istället för att bara trasha, du är sämst. Du platsar inte i UFC. Du har bara mött potatoes, eller tomatoes. tomatoes. Någon form av växt, grönsak. Ja, som sagt, all lycka till Niklas i fortsättningen. Vi går över till Ilir Latifi, Jan Błachowicz. Yes. Där, ja, Nadim, berätta vad som hände där. Ja, alltså för Ilirs del hände det inte så mycket, tyvärr. Och det var väl lite det som var grejen, att ska man säga något, nu blev det en väldigt kort match. Så blev ju Ilir lite avvaktande. Båda de här killarna har ju liksom kraften att avsluta stående. Och det var det nog ingen som tvekade på förhand. Men det Latifi hade behövt göra är ju stänga distansen och försöka grappla och försöka få ner Błachowicz till marken. Och jag kände ju den vid några tillfällen när Błachowicz faktiskt missade sina kombinationer, att nu finns det chans för Ilir att liksom explodera och sätta honom på bakfoten. Men tyvärr blev det inte så. Den här avvaktan visade sig väldigt, väldigt kostsam, för att den där kroppssparken var det högsta jag har hört i hela mitt liv. Och, ja, det den kändes ända till min lever. Off, det var läskigt. Men ja. Tuff förlust för Ilir, men jag menar, det är lätta tungvikten. Det kan hända. Det är ju så. Håller du med Nadim om de här svagheterna som Ilir visade? Jag vet inte om det är svagheter, utan det är väl bara att antingen var det någon form av gameplan att hålla det lite stående i början av ronderna och försöka ta ner honom i slutet av ronderna. Jag vet inte hur pass bra Błachowicz är på marken, men han är ju för detta världsmästare i kickboxning. Så jag tror det bara handlar om otur och att han inte fick den tiden, men självklart, han borde ju stängt avstånden. Man ser ju på den här bilden att Błachowicz har ett huvud längre, och har man en kickboxingsbakgrund, världsmästare i kickboxing, så ska man inte försöka stå upp och banga mot banga mot en mot en före detta världsmästare. Väldigt många säger att Ilir gav upp för lätt. Vad har du att säga om det? Alltså, jag vet att Latifi hade ju till och med ont i, eller han höll ju om sig även när han gick från oktagonen, när de utropat segrar liksom flera minuter senare. Så att jag tror att säger man det har man inte fått ett leverslag. Det finns ju väldigt många fina exempel där ute i MMA-världen. Har du något exempel att berätta om? Ja, det är väl den som jag tänkte på när folk sa att han gav upp lite. Det är ju Donald Cerrone. Han har ju blivit sänkt ganska många gånger i matcher av slag mot huvudet. Men sen har han kunnat komma tillbaka och vinna matchen. Men när Anthony Pettis fick sin leverspark så kunde han inte ställa upp. Alltså kroppen lägger av helt och hållet. Jag har fått sånt på sparring. Alltså, det går inte. Man kan inte röra. Hur mycket man vill så
typ lyssnar inte kroppsdelarna på dig. Hur svårt är det att åter och komma tillbaka efter en sån spark i levern? Hur lång tid tar det för att kroppen ska kunna fungera igen? Det beror på hur hårt och hur bra den sitter. Mm. Sitter den bra, då tar det lång tid. Och jämför man det mot Niklas, eller vad säger man, Jyckens nedslagning. Det var en frontkick mot ansiktet. Det var ju klockren. Men Magnus kunde återhämta sig relativt snabbt. Men det går inte när man får en perfekt spark eller slag mot njurarna eller levern. Mike Tyson berättade ganska bra i sin dokumentär där han berättade när han får möta en av hans första tränare, inte Gus D'Amaro, utan det var någon annan på pojkfängelset. Då får han ett kroppsslag och han berättar reaktionen, hur hans kropp bara lägger av och han kan inte, hur mycket han vill så kan han inte återhämta sig. Och ja, som sagt, har man inte fått känna på en leverspark eller leverslag så vet man inte hur ont det gör. Det var synd för att det fanns ju faktiskt ändå kapacitet där hos Illir och chans för honom att vinna. Ja, man ska inte glömma att Illir fortfarande här rankar bland de 30 bästa fighterna i världen i den viktklassen. Och jag menar, det är, han är 2-2 i UFC nu med den här Mosassi-fighten, får man väl kalla en halvförlust eller något sånt. Liksom. Så att det får nog se Illir tillbaka och antagligen mot ett ganska starkt motståndare som han fortfarande tillhör toppskiktet. Vad kan du säga vänta Illir? Vi pratade väl också om det innan. Och jag skulle vilja se honom mot Tom Lawler. Originalmatchen. Precis, skulle i Dublin. Varför inte? Tom Lawler har väl varit borta ganska länge. Stort namn. Jag tycker att det passar Illir väldigt bra. En tuff motståndare. Och det är ett ganska bra sätt att få Illir att få tillbaka självförtroendet. Att reclaima sitt namn på något sätt. Och komma tillbaks. Håller du med? Ja, det är ett bra namn. Annars skulle till exempel om Maldonado eller Gian Villante förlorar sina kommande matcher så är det två namn som jag skulle kunna tänka mig att bra steg för Illir och ganska jämna i rankingen i sådana fall. Samma där, önskar honom all lycka i framtiden. Förhoppningsvis tillbaka väldigt snart. Ja. Pigg och kry. Vi går över till den sista svensken som gick, Akira Khorasani mot Holloway. Ja, där ser man. Berätta lite om den matchen. Ja, men alltså Akira började ju väldigt, väldigt bra i matchen. Och på det korta man såg, det såg man även mot Dustin i första ronden, att det är en helt annan Akira Khorasani än den man lärde känna på svenska scenen, men också på tuff. Där han var egentligen en brawler som körde liksom, den typen av fighting. Nu har han blivit väldigt, väldigt teknisk. Och Akira Khorasani tränar ju under Mark Henry som även är Frankie Edgars boxningstränare och det syns. Han är väldigt duktig på att jobba med fotarbetet, med vinklarna, med rörelsen och det var ju det som gav Akira framgångar i början av matchen där han faktiskt träffar Holloway med två över hans höger. Men som alltid med Akira så, och vad jag tror UFC gillar väldigt mycket med honom är att när han fightar så är det också all in. Det är lite do or die. Och tyvärr blev det ju die den här gången då Max Holloway hittade sitt avstånd och avslutade Akira rätt rejält. Sen får man ju även säga att stoppet var ju horribelt. Det var ju jättetråkigt att se när någon som är ute får ta så många onödiga slag. Ja, det var ju en 6-7 slag faktiskt. Där som... och till och med Max Holloway sa ju på presskonferensen där liksom att han hade ganska dåligt samvete över att behöva fortsätta. Då liksom. Och när en atlet säger det då... Men det är ju ett ansvar för en domare att stoppa matchen vid rätt tidpunkt. Men ligger det inte något ansvar hos fightersen själv också? Att känna av att nej, nu räcker det. Mm. Det är det värt för en fighter att ta det beslutet? Ja, men risken är ju att man blir bränd. Liksom, att killen kommer tillbaka och att domaren inte avslutar matchen. Sen andra sidan kan man ju titta på Mark Hunt som sätter in sina smällar och går därifrån. Så att, jag är väl tudelad, men jag kan inte anklaga Max Holloway för att han gör fel. Han fortsätter tills domaren ber honom att sluta och det är de instruktionerna som de får. Så att, självklart skulle han kunna ha tagit ett eget beslut, men det är inte fel att inte göra det. Vart ser du Akiras största brister i den här matchen? Det är svårt att säga. Han såg så bra ut. Han såg lätt på fötterna, rörde sig jättefint, bra huvudrörelser, jobbade fint från olika vinklar. Holloway är bara en bättre fighter. Han
22 år gammal, den här killen. Och du skickade ett sms till mig igår. Det var lite kuriosa. Han har haft kontrakt lika länge som... Som Mange. Och han har gått... Ja. Hur många matcher? Ja, det är 10 matcher nu. 10 matcher. Oj. Ja. Han har förlorat mot Dustin Poirier som var hans första match. Han tog den på en... Ja, några dagar eller någon veckas notis. Någon veckas notis. Han förlorade mot Conor McGregor. Det tog han också på sen notis. Mm. För Conor skulle möta... han skulle möta någon annan. Han skulle inte möta Max Holloway. Och sen en tredje förlust hade han mot... Dennis Bermudez. Och Dennis Bermudez har ju gått... Som tåget. Precis. Ja. Så han är väldigt tuff och han har utvecklats väldigt mycket sen hans förra match nästan. Han blir bara bättre och bättre och som sagt 22 år gammal. Han har framtiden framför sig. Så Akira gjorde inget fel. Det var bara att han mötte en bättre fighter. Mm. 4 avslut på rad för Holloway. Det är sjukt imponerande. Alltså 10 fighter vid 22 års ålder. Det... Yes. Var kommer vi se honom nu? Holloway måste nog vara uppe och sniffa på rankat motstånd. Det har han gjort sig förtjänt av. Vinner man 4 matcher på avslut i UFC så då är man tillbaka där. Och han känner sig väl redo för det efter de här lite större namnen som han inte klarade av. Så att, det blir intressant att se vad han får för matchning med rankat motstånd. Jag vill se honom mot Dustin Poirier. Jag vill se en rematch. 8 veckors kamp med Max Holloway. Jag tror att han kommer visa att det var inte helt rättvist första gången de möttes. Nej. Akira har ju skrivit kontrakt så han har ju faktiskt matcher kvar. Vem ser vi honom möta? Jag skulle vilja se honom mot en brottare, en grappler. Jag skulle inte vilja se honom mot en stående fighter. Visst, det är väl roligt att se ett stående krig, men jag skulle vilja se honom mot en grappler där Akira kan visa hur pass bra han är på fötterna och hur pass bra han är mot nedtagningsförsök. Vem hade jag som... Tänkte på Noad Lahat, eller? Nej, det var faktiskt Niklas Bäckström som hade två riktigt bra grapplers. Sam Cecilia som du nämnde, en brottare som är lite halvslugger stående, kommer även han från en förlust. Så jag tycker att Sam Cecilia låter väl som en bra motståndare. Även Tom Ninimäki skulle kunna vara ett alternativ som Bäckström slog då. Båda har 2 förluster i bagaget. Ett nordiskt möte och då är det ju verkligen en grappler mot en striker så att det skulle kunna vara något. Jag har en känsla dock att Dana White och UFC ser Akira, de sätter gärna honom i såna här matcher mot andra bra strikers för de vet liksom, då kan vi alltid ha den där fyrverkerierna på kortet för de vet ju, med Akira så blir det verkligen all in. Det smäller där. Det gör ju det. Då går vi över till huvudkortet, välteviktsmötet mellan Gunnar Nelson och Rick Story. Det blev inte riktigt som majoriteten hade väntat sig. Nej. Jag hörde faktiskt några som satt bredvid mig. De hade spelat på Decision på Rick Story. Det var lite pengar de hade satt på honom. Så att de var glada. Mm, snyggt jobbat. Ja, verkligen. Otippat. Jag var inte en av dem. Jag satt där och grät lite grann, vinkade till Gunnar. Berätta hur matchen såg ut. Nej, men... Det såg ju till en början ut så som många hade tror jag förväntat sig att Gunnar Nelson rörde sig väldigt kvickt med sin karatestil och var väldigt mycket in och ut och blev knappt träffad av Story. Men problemet var ju i den här matchen att han inte lyckades kontra. Även fast han fick Story att missa så straffade han inte honom för det. Och ju längre matchen led ju mer började han tappa det här fotarbetet och den här snabbheten och... Även nedtagningen blev ju neutraliserad så att det blev ju bara stående och jag tror att man fått lära sig mycket om Nelson. En grej som jag tänker på direkt det är det här att Nelsons stil, just den här kontringstilen, den blir väldigt svår att vinna ronder med. Eftersom han hela tiden backar och hela tiden väntar på att den andra ska liksom agera först. Och även att han kanske är lite för liten för den här viktklassen. Nu tog han ju ner Story men lyckas inte hålla ner honom och jag tror att med den fantastiska grapplingen han har så skulle han mot lättviktare faktiskt ha större utdelning där. För att tittar man på toppskiktet i vältervikten så är det många som har lika bra brottning som Story och därav så ser jag det som ett bra alternativ. Gunners första förlust. Hur ser hypen kring honom ut nu? Är det gal? Eller kommer han komma tillbaka och vara den stora Gunnar Nelson igen? Det är väl ungefär samma läge som Niklas Bäckström. Kortsiktigt ja. Om han lyckas att ändra på de här små detaljerna som han har i sitt game så tror jag att hypen kommer komma tillbaks. Ett alternativ är att gå ner till lättvikt. Ett annat alternativ är att sluta hoppa runt så mycket. För då får han inte de här
tyngden i slagen. Om han ska hoppa runt som Lyoto Machida gör, så bör han bli mycket snabbare. Och precis som du säger, han måste utnyttja sina kontringar. För hans huvudrörelse var väldigt bra. Han kunde på ett väldigt fint sätt röra sig bort mot många av Storys slag. Men det kom ingenting efter. Och en annan sak, det är att träna på brottningen. Om du ska bli någonting i just den här välteviktsklassen, så måste du vara en bra brottare. Det finns så många bra brottare i den här viktklassen. Får du inte ner dem, är du världsklass grappler som Gunnar Andersson och inte får ner dem och inte kan knocka dem stående, då kommer du inte kunna vinna matcher. Även konditionen där kändes ju som att det var väldigt viktigt mellan de två. Vad väntar respektive killa just nu? Ja, men det är Rick Story. Ja, han förvånade ju alla, och ska man titta, så Rick Story var ju inte rankad innan den här matchen. Nu slår han ju en nummer 12 i Gunnar Nelson, och man skulle kunna se två olika alternativ. Det ena är att man ger honom ytterligare en rankad motståndare, typ som Jordan Meehan, eller så sätter man faktiskt upp Rick Story något högre och ger han liksom en contender match, för han har ändå gjort 17 fighter i UFC, och det är inte så att man inte riktigt vet var han står, utan han är välkänd, så att vem vet, han skulle kunna kanske möta Tyron Woodley eller någon i det verkliga toppskiktet för att se om han kan göra en ny resa mot titeln. Vad ser du hända Gunnar nu? Gunnar skulle vilja se mot ännu en bra brottare. En brottare som är känd för att göra sina nedtagningar. Se ifall han kan verkligen svepa eller ta sig ut från underläge. Mm. I annat fall så, varför inte köra mot Jordan Meehan? Nu har han ju två eller tre raka vinster, men han är ju inte så högt rankad. Wonderboy, han gjorde ett helt okej insats mot Patrick Coté. De kommer ju från vinster, men det hade ju varit roligt att se hur Gunnar gör mot riktigt bra stående killar. Som har bra takedown defense. Eller lättvikt. Precis. Det tycker jag låter lite mer spännande. Ja. Okej, det var allting för UFC Fight Night 53. Upp och ner, glada miner, ledsna miner. Ja, faktiskt. Nu tar vi nya tag och ser fram emot deras kommande matcher. Definitivt. Vi går in på galan som startade ganska tätt in på den här 54 som höll till i Halifax, Kalifornien. Kanada, Kalifornien, CC, det var samma. Vi hade ett möte, välteviktsmöte där också, Rory McDonald mot Tarik Safedin. Stämmer. Ja, du satt upp och kollade på den. Ja, det gjorde jag. Och så att den finns tipsråd. Ja, jag hörde, du vann lite pengar. Det som inte är officiellt, det tar man inte. Men du satte ju även dina säkra på Sverigekortet. Det gjorde jag. Tyvärr var det inte på det sättet som man hade hoppats. Det var ju att Niklas match skulle gå under 2,5 rond och att Ilyas match skulle gå under 2,5 rond. Men det var ju... Jag hade ju hoppats på svenska segrar, men det är ju lite styrka med de här överunderspelen. Att det man spelar just... ingen roll vem som vinner, utan bara att matchen avslutas. Jag gillar de spelen väldigt mycket. Ja. På tal om något annat. Precis. Yes. Nej, men Rory McDonald, han visade ju återigen alltså att han är nummer ett alltså efter The Champ och den rättfärdiga nästa titelutmanare. Då. Han dominerar Tarik Safedin som har sett oerhört bra ut den senaste tiden. Ända sedan han blev Strikeforce Champ och har verkligen utvecklats konstant. Men Rorys fotarbete och Rorys stående är enormt bra. Jag vet inte varför, jag tycker han påminner om Alexander Gustafsson lite när han kör sitt stående. Just den här långa jabben, och han är väldigt lång för viktklassen och rör sig väldigt lätt på fötterna nu. Så riktigt imponerande, och det är andra matchen i rad som han dominerar totalt med sin jabb, och jag tror att det är en av de bästa i MMA faktiskt. Man kan ju dra en liknelse mellan Rory McDonald och alla de svenskar som har förlorat, som det har blivit så mycket kritik om. Mm. När han förlorade mot Robbie Lawler efter att han hade gjort en väldigt dålig prestation mot Jack Ellenberger, så var det ju snack om att hypen är slut. Mm. Han kommer aldrig bli en title contender. Han har inte det som krävs. Och så gör han jättefin insats mot Tyron Woodley och nu mot en bra stående kille. Så han har all kapacitet att, och han förtjänar verkligen att bli en nästa title contender.
Han har ju mått väldigt bra av att GSP har klivit av. Jag tror att just när GSP var ju champ så ville han ju inte möta honom. Och nu har han ett tydligt mål och ett rakt spår mot titeln. Och jag tycker det märks. Och sen också att han fick ett avslut. Mm. För han har varit känd lite att han inte avslutat på senaste. Det har varit mycket domslutsvinster. Och därför tror jag det var väldigt bra för honom också att känna att den biten också sitter. Han lyckas avsluta en kille som aldrig blivit TKO-ad i sin Nej. Karriär så... Imponerande. Det är ju Safedin som har den stående bakgrunden liksom. Precis. Så att oerhört imponerande. Ja, gala på gala. Mm. Det kommer vara uppehåll nu 2 veckor. Så nu får vi ta det lite lugnt faktiskt. Samla kraft. Vi har inget, därav har vi inga tipsrader Nej. Som vi kan gå igenom. Men jag kommer gå över till Downjet. Mm. Nu kör vi lite dom och här igen. Ja, synd att Jycken inte är här. Alrighty. Han blir alltid så glad av det. 2 veckor i rad som missar Jycken, Downjet. Ja, stackaren. Jag kan ju köra hans. Okej. Okay. Kommer UFC komma tillbaka till Sverige ännu en gång? Da. Njet. Njet. Var lördagens gala er värsta MMA-upplevelse? Da. Njet. Kommer vi få, nej förlåt, besvikna, var ni besvikna när Mange inte gav Hesse en shoutout inne i oktagonen? Danjet. Han fick inte chansen. Det var det enda jag väntade. Jag bara, ja, nu blir det intervju i oktagonen och nu kommer Hesses ego blåsa ut till gigantiska nivåer. Men det måste vi nämna också att Mange aldrig fick någon walkout. Nej, det var jättesynd. Men det var ju för tiden, det drog ut. Det var ju så mycket decisions där i början. Han bara, jävla Nico, du skulle avsluta att jag fick inte min walkout. jag satt ju bredvid Hesse. Jag satt ju där och bara kokade. Det var jättemärkligt. Så bara helt plötsligt så tände de och då stod de i oktagonen. Hur frågade om han hade tänkt att komma ut till? Det är väl nog det vanliga. Hoffmeister och Highwayman. Och det hade ju dragit upp stämningen rejält i klubben. Mm. Ja. Nästa gång. Mm. Då ska vi se, kommer Rory McDonald bli UFC-mästare? Da. Da. Är all kritik som är vän mot All-Stars befogad? Njet. All right, det var allting för idag. Tack snälla Yasser Davari för att du var med oss idag. Nadim Karlman och ni alla tittare, glöm inte följa oss. Vi finns på Twitter, Instagram, Facebook. Vi finns överallt. Tack snälla, vi syns nästa vecka. Mitt namn är Isabella Kunskap. Unibet, det enda spelbolag som tar min sport på allvar.